augusti står emot, satte nykter. Då började att glimma ifrån små kulörta lykter. Då hörs från när och fjärran grammofon, musik och sång. För då är det kräftans säsong. Ikväll är det kräftkalas på Karlssons veranda. Och Karlssons Amanda gnår med brickor in och ut. Det pratas och skrattas medan glaserna klinga. Ur flaskorna springa korkar var minut. Men helt diskret här Karlsson smitt med mystiska paket. Så tänds raketer på raket, snart hela trakten vet. Att ikväll är det kräftkalas på Karlssons veranda. Och sångerna blandar sig med glädje tjut. För Karlsson hon är noga med att jämt titta efter. Att hon får nästan bara honen när hon köper kräfter. Med eftertryck hon säger åt sin kräftleverantör. Vad god. Tiden går, kung hoppa drallalalalaj. Tiden går, kung hoppa drallalaj. Och den som inte helan tar han inte heller halvan får. Tiden går, kung hoppa drallalaj. Skål! Kan ni förresten skilja på en han och en honans huvud?